Ja, bara fram just drivet. Bra start på Sebastian Lindström här och Börjesson på ytterkanten. Börjesson på ytterkanten även som det blir ner Lindström på den andra. Sjöntorps Fintjänst, etta tvåa. Jensan Nilsson då på en tredje men kommer väl på innerkanten här utav Börjesson. När Börjesson ut och flackar. Fortfarande då Lindström, Nilsson, Börjesson. Sen är det gammal Reuter. Gammal Reuter. Hans Reuter, ja precis. Och så har vi 151. Ja, kommer på insidan här utav Börjesson som slår upp det på en andra plats. Här är tredje plats Reuter. Hittar ni lite luckor där och bara kastar sig upp. Ja, Lindström är lite 83. Väldigt ligg, är det så att vi säger fel här nu? Det är Lindström, det är Börjesson som leder och Lindström är det som ligger fyra just nu. Ja, det är så när man kör likadana färger, man ser ja, inte. Då är det svårt att hålla isär. Och så har vi låg 15 då som är Team Tenhat. Där är ju då David Ståhl och Jessica Sundell. Ja, Börjesson fortfarande i täten för Jensen Nilsson. Hans Reuter och Sebastian Lindström som har kört ihop i segrar. Kämpar just nu på fjärde plats och ser man grejerna attack. Där ställer han sig på tvären istället Lindström. Fram i täten och så närmar sig Jens Nilsson. Det är ett par meter ner. Börjesson har kontroll på detta. Nilsson gör ett sista försök. Han kommer på innerkanten Jens Nilsson. Vilken omkörning! Var kom han ifrån Jens Nilsson? Han tar hit segern! Team Svanskog, Hedlunds utmanare. Börjesson in på en andra plats.